Marco Boensa, allsvensk debut, hur känns det? Känns fantastiskt faktiskt, måste jag säga. Det känns riktigt bra och skönt att det äntligen fick hända. Så det är någonting man har drömt om. Vad är din syn på matchen? Jag tycker vi står upp bra mot ett lag som Malmö. Liksom, och lite otur när de gör sitt mål, när Pontus Jansson trycker upp den där. Men annars tycker jag vi gör en riktigt bra insats och jag tycker vi förtjänar poäng i alla fall när matchen inte vinst. Till och med. Och din egen insats? Det kändes bra faktiskt, det kändes riktigt bra. Jag har fått en del lite cred och så det känns skönt. Så det är bara att fortsätta härifrån. Finns det någonting i matchen som du känner att du inte är? Jag inte jag kan komma på det just nu, men det finns ju alltid någonting man kan förbättra liksom, när man kollar på videon sen hemma och så. Så någonting finns det men jag inte jag kan komma på just nu i alla fall. Okej, tack. Lycka till fortsättningen. Tack själv.